Ah, hva faen? Hva faen, hva er det bare for fel her? Ja, men der er noen jævla skruv som vi måtte kolla på, ja. Det løser seg nå, det ser jeg. Hejsan. Är det här Kalles bord? Ja, vad fan skulle du gjort här annars då? Ja, jag kanske kommer fel. Ja, vad fan jag har hört så har du aldrig gjort för fel. Kan du kalla på honom då? Ja, det kan jag göra om man vill. Om inte han har dött där inne. Trams. Kan du ropa på honom nu? Ja, vad fan. Kallos! Kallos! Kärringen från skolan är här och söker dig. Se till att ha fått fel på bilen. Ja, men skulle du kunna göra något åt det då? Jag bara frågar. Ja, men jag svarar bara. Ursäkta. Och där kommer han ju. Hej, Carlos. Hej. Du vet inte varför jag är här? Nej. Du har inte varit på skolan på flera dagar. Har du saknat mig? Trams. Man måste gå i skolan. Och sen då? Bestämmer inte du? Får jag prata med dig i en rum? Vad är det som inte brorsan får höra då? Jag vill ta ett ordentligt snack med dig, mina fyra ögon. Så kan vi gå in. Okej då. Brorsan, om inte jag är ute ett par minuter så kan du komma och hjälpa till. Jag kommer. Lita på mig, brorsan. Var du tvungen att komma hem? Nu måste du sköta skolan. Sluta tjata. Från och med imorgon vill jag ha dig i skolan varje dag utan skubb. Sen när börjar du bestämma med min kärring, jävel? Från nu. Annars ska jag se till att du får börja om klassen. Är det förstått? Du ska ta och stoppa någonting i röven på dig. Och vad skulle det vara då? Du har väl inte helt ljugit med mig? Har inte jag? Ska bara veta. Låt mig då se.